Här är Expressens nyheter tisdag. AIK var tvunget att återvinna trovärdigheten och sparkade därför huvudtränare Rickard Norling och klubbens vd Charlie Granfelt. Ledningen tog beslutet efter AIKs sportsliga och ekonomiska resultat som varit en besvikelse. Men varken spelare eller supportrar stödjer beslutet att sparka Norling. Beslutet att sparka Rickard Norling som AIK-tränare har väckt ilska hos fansen. Inför presskonferensen på Råsunda hade ett 40-tal supportrar samlats utanför arenan. Ett 10-tal av dem stormade byggnaden och tog sig in på mötet inför ögonen på polisen, som grep in efter att fansen ropat slagord mot AIKs ledning. Ja, vi visste när vi fattade det här beslutet att vad vi än skulle fatta för beslut så skulle inte alla hålla med oss. Och AIK är väldigt mycket supportrarna, det är känslor och man lägger oerhört mycket tid och kärlek på klubben, och då måste man också ha rätt att uttrycka att man är förbannad eller frustrerad om man tycker att vi har fattat fel beslut. Hoten blev för mycket. Bara timmar efter presskonferensen igår avgick också AIKs sportchef Ola Andersson. Enligt uppgifter till Sportexpressen bevakades Anderssons hus av säkerhetsvakter i natt. USAs nästa president Barack Obama och hans hustru Michelle var hedersgäster hos presidentparet Bush i Vita huset igår. Medan herrarna Obama och Bush hade ett privat möte i ovala rummet fick blivande First Lady Michelle en guidad tur av Laura Bush i vad som ska komma att bli familjen Obamas hem. Det här är årets julkalender. Skägget i brevlådan heter den och handlar om Claes, Lago och René som bor i en lägenhet fullproppad med Renés fiffiga uppfinningar. Men det är egentligen bara en sak som är viktig för dem, att hitta tomten. Och det visar sig inte vara helt enkelt. Årets julkalender är faktiskt en thriller. Om 20 dagar är det dags. Fler nyheter på Expressen.se. På återseende.